Nooshi Dadgostar, du nämnde arbetarna väldigt många gånger under ditt tal. Har ni misslyckats med att få mer arbetare? Vi ska jobba ännu mer med att locka till oss ännu fler människor. Och många idag går till jobbet, gör ett viktigt arbete för att det här landet ska fungera, men får ändå en alldeles för dålig a-kassa, får ändå en alldeles för dålig sjukförsäkring, kan ändå inte se att barnen lyckas flytta hemifrån. Ändå, trots att man jobbar så här mycket, så kan inte vi skapa den här välfärden. Trots att det finns så mycket pengar i Sverige, så har vi inte en trygg välfärd. Det vill jag förändra, därför jag tycker arbetarna i Sverige är värda det. Och varför tror du inte fler arbetare väljer er då? Nu rusar vi opinionen hos LO-arbetare. Och det tyder ju på att anställningstryggheten är en viktig fråga för väldigt många människor. Därför det betyder någonting om man bara blir inkallad på timmar. För då vet inte du om du har pengar att betala hyran med i slutet av månaden. Så den frågan kommer ju vara väldigt viktig för oss framöver också. Det är viktigt att även LO-arbetare känner sig trygga på jobbet. Så vad är er självkritik? Vi ska bli ännu bättre och större. Och det går ju faktiskt bra för Vänsterpartiet. Vänsterpartiet är ju det parti som växer idag. Mm. Och hur ska ni få Stefan Löfven att släppa in er till förhandlingsbordet? Vi skulle ju väldigt gärna vilja samarbeta med Stefan Löfven. Vill man ha en stabil majoritet i Sveriges riksdag, då behöver man ju samarbeta med Vänsterpartiet. Så vår dörr står ju öppen för att få igenom viktiga konkreta förslag för alla löntagare i Sverige. Och det handlar om ett ökat bostadsbyggande, tryggare a-kassa och sjukförsäkring och större satsningar på vården, omsorgen och skolan. Och till sist, vilka är dina hjärtefrågor? Det är att Sverige ska bli ett framgångsrikt och jämlikt land. Tack.